sitter här med Lilla Ljungberg från Snow, People and Culture Director. Vi har precis haft ett jättebra samtal om bland annat utbildning. Du sa precis det skitbra. Säg det igen. Vad är tricket med att få folk att lära sig saker liksom? Och det är klart att när man tänker på det så är det ju så här, några diskussioner som oss, som ni som funderar på hur lär vi chefer, hur får vi folk på banan, hur lär vi folk att göra det de ska göra, så att säga. Hur tänker ni där? Ja, och det är ju lätt hänt att man vill bara skjuta på massa material på de personerna som man tänker sig ska lära sig nya färdigheter. Men vi har utgått från 70-20-10-principen som är ganska etablerad. Och den handlar om att 10% av det du lär dig får du från formell utbildning. Så absolut, det kan vara en boost, det kan vara en katalysator. 20% av det du lär dig får du från social interaktion. Alltså hur du kommunicerar, har dialog, mentorskap med andra. Och 70% av det du lär dig, det är det som faktiskt händer vardagligen i ditt jobb och varje dag. Så att spenderar du alldeles för mycket tid och resurser som organisation på att skapa content, men att det inte appliceras i det vardagliga arbetet för de som faktiskt ska lära sig, då är det waste of money. Så hitta ett sätt att försöka fläta in lärdomar, integrera det med det vardagliga arbetet. Så kommer du få utdelning för de pengarna du lägger på. Sitter bra. Det här kommer jag börja köra. Det här måste vi köra. Det kommer påverka min dag imorgon, kan jag säga. Ja. Skitbra verkligen. Vad bra. Ja, tack så mycket. Fantastiskt. Ja, det är bra.